Och igår fick vi ännu ett räntebesked från Storbritanniens centralbank som lämnade styrräntan oförändrad på 5,25%. Dagen innan så lämnade ju även Riksbanken räntebesked där man sänkte räntan för första gången på 8 år. Vilken fick den svenska kronan att försvagas ytterligare? Med oss nu för att gå igenom detta ytterligare har vi Tommy von Brömsen, valutastrateg på Handelsbanken. Välkommen hit. Tack. Kul att ha dig här. Jag tänker att vi kan börja i veckans räntebesked. Det blev ju en väntad sänkning. Man öppnar för ytterligare en i augusti. Hur påverkar det här kronan? Kronan försvagades några öre precis på beskedet, men det var ju också ett väldigt väntat besked. Riksbanken hade signalerat innan att man kommer att sänka förmodligen då i antingen maj eller juni. Och sen fick vi inflationsutfallet då för mars som visade sig vara betydligt lägre än vad man hade räknat med. Så i och med det så prisade marknaden in att ja, men nu kommer Riksbanken att gå här i maj. Och när man då gjorde det så försvagades kronan några öre. Men sen tror jag att marknaden insåg också lite grann att kommunikationen för resten av året sen, kring räntan och så där, såg ut ungefär som den var innan. Och det var liksom ingen större skillnad där egentligen kring att gå i maj eller juni. Valet mellan maj och juni handlade egentligen bara om just maj och juni och inte så mycket om räntebanan sen längre fram. Mm. Så det fick kronan då att stärkas lite grann några öre till sen då efter beskedet. Så att den var ungefär oförändrad, skulle jag säga. Just det. Något öre svagare kanske. Men hur ser du på risken kring en svagare krona och importerad inflation då? Den risken finns ju såklart att när kronan försvagas så blir importen dyrare och så kan man importera inflationen den vägen. Nu tror jag inte att den risken är jättestor. Man har ju lyft fram från Riksbankens håll att den här kanalen har varit mycket starkare och tydligare under de här åren nu, 2022 och 2023, än vad man har haft tidigare. Så att man har liksom, kronförsvagningen har lett till mer inflation än vad det tidigare har gjort. Men så är nog inte fallet i dagsläget här nu framöver, utan jag är inte jätteorolig över att man ska importera massa inflation här över att kronan försvagas med några öre. Det tror jag inte. Men hur beroende är kronan av ECB och Feds sänkningar nu framöver? Vad tror ni där? Ja, kronans öde på kort sikt hänger väldigt mycket på Fed och vad Fed gör med sin styrränta. Man har sett en stark samvariation mellan kronans växelkurs och globala ränteläget, kan man säga. Så att för att kronan ska kunna stärkas från de här nivåerna så krävs det nog att Fed börjar inleda sina räntesänkningar. Och det är inte så mycket som talar för att de kommer göra det precis här nu i närtid, utan det är väl kanske först efter sommaren som det skulle kunna bli tal om räntesänkningar därifrån. Just det. Hur avgörande var den här räntesänkningen? Du var ju inne på det lite grann, men hur mycket påverkar det just att man sänkte just nu? Ja, nej, men jag tror som sagt inte att maj eller juni spelar så stor roll. Utan man kanske passade på lite grann här också. Det finns den här kanske viljan hos Riksbanken att man vill visa att man kan gå före ECB, vilket man nu gjorde. Men för kronan och tittar man på långa räntor eller tvåårsräntor, exempelvis svenska tvååriga swapräntor, så var de i stort sett oförändrade efter beskedet. Så att det är inte så att det här satt något större avtryck på marknaderna egentligen, utan nej, okej. Men man brukar ju säga att det är lite svårt att prognostisera valutor. Men trots det, var tror du att kronan kommer ta vägen 2024? Ja, det är svårt. Vi sitter ju och ser över våra prognoser i dagsläget faktiskt. Men växelkursen mot euron mot slutet av 2024 så tror vi att kronan har stärkts lite grann. Och det hänger mycket ihop med det jag pratade om tidigare, om att Fed kommer att påbörja sina räntesänkningar. När de gör det så kommer riskviljan på valutamarknaden komma tillbaka. Och då kommer riskfyllda valutor att gå relativt bra. Då. Där har vi svenska kronan och norska kronan. Och så. Så att om växelkursen nu ligger på 11,70 någonstans kanske mot euron, så kanske den är nere mot 11,30, 30, 35, 40. Och lite mer långsiktigt då, kronan är ändå svag fortfarande. Vad krävs för att vända den utvecklingen? Ja, men jag tror att en viktig faktor tror jag kommer vara att penningpolitiken kommer vara lite stramare framöver än vad den varit tidigare. Vi har lämnat ju många år bakom oss här nu mellan 2013, 2018, 2019 där vi hade en väldigt mjuk penningpolitik med minusränta och storskaliga köp av tillgångar och så vidare. Så jag tror att penningpolitiken kommer vara lite stramare framöver och det kommer bidra till att kronan kan också hitta lite starkare nivåer.
Sen är ju de flesta modeller så tydliga på att kronan är undervärderad. Det ser man ganska tydligt. Så att det finns ett tryck bara från det hållet också om att kronan bör söka sig mot starkare nivåer. Vi har goda statsfinanser. Det finns mycket att peka på som tyder på en starkare krona. Fastighetsmarknaden var ju ett stort orosmoment kanske framförallt förra året och förra sommaren. Vad är det överblåst nu? Nej, det ska man nog inte säga. Utan det här är en 25-punkters sänkning. Och den gör inte så där jättemycket i sig, bara den. Sen skickar den en fin signal om att okej, nu kommer det bli lite lättare finansiella förhållanden här och lite lägre räntor framöver. Men det kommer ju dröja innan man kan pusta ut på den fronten. Mm. Hur länge då, tror du? Ja, men det får man vänta och se här nu, men åtminstone ett halvår eller så där, så skulle jag tro. Men vi tror att svensk ekonomi tar fart här nu redan efter mot andra halvåret. Mm. Det är ett stort valår i år också. EU-val om någon månad och så även USA-val i november. Hur påverkar det här kronan? EU-valet tror jag inte påverkar kronan så där jättemycket. Däremot så kan ju USA-valet påverka en del. Skulle det bli Trump så kan det bli lite mer protektionistisk politik därifrån och kanske ytterligare handelstullar och så vidare som gör att dollarn skulle gå starkare mot de flesta valutor. Så att, och det skulle inte vara bra för kronan då. Mm. Så det är väl den risken som finns där. Sen är det ju oavsett om det blir Trump eller Biden så blir det förmodligen ganska så protektionistiskt ändå. Det är ju de vindarna som blåser oavsett. Mm. Men det är kanske större osäkerhet om Trump vinner så vet man inte riktigt vad han gör med sin utrikespolitik och så där. Vi vet de här utspelen om NATO och så vidare. Så att, Men om det går bra för USA:s ekonomi då, det skulle vara gynnsamt även för kronan eller om? Ja, om det går lagom bra, får man säga. Om det är så att USA outperformar alla andra ekonomier så då kommer det ändå innebära dollarstyrka mot de flesta andra. Mm. Men så länge det går lagom bra och den globala konjunkturen börjar återhämta sig, då kommer det vara bra för svenska kronan. Mm. Det är ju en återkommande fråga, det här med om man ska ansluta till euron eller inte. Men det har ju seglat upp lite igen till och från. Vad står du i den frågan? Jag håller för att vi ska behålla kronan. Och man kan väl se så här att när kronan är på svaga nivåer då kommer också den här debatten upp om att ja, vi kanske borde ansluta oss till euron istället. Och det är ganska naturligt. Men som sagt, jag tror ju på att kronan kommer stärkas och då kommer också den här debatten att dämpas lite grann, tror jag. De som förordar en euro då är ju, kanske tycker att Riksbanken och ECB sitter ändå ihop och Riksbankens penningpolitik hänger så väl ihop med ECBs så att man kan lika gärna bara ha en centralbank och en valuta. Och det kanske är lite grann det som också gör att Riksbanken vill gå i maj för att visa lite grann att man kan gå före ECB. Man sitter inte i knät på dem och måste vänta på att de gör första draget. Så att, det kan vara en faktor till att man valde maj istället för juni. Mm. Ja, spännande. Stort tack Tommy von Brömsen för att du kom hit. Mm, tack. Det avslutar vår morgonsändning, men direkt är tillbaka vid lunchtid klockan 11.30. Och därefter blir det Börslunch som idag ska avhandla europeiska storbolag. Missa inte det.